för många projekt i samarbete med bland annat länsstyrelsen detta nästa år. När får ni besked? December hoppas jag. Hoppas vi. Absolut. Tack så mycket. Vi ska kunna se här som vi gör. Det är spännande man ska hålla utkik efter. Ja. Micke är ju ganska sådär. Varma luften är ju lättare så den stiger. Det blir lite bättre. Kommer du ihåg den där modellen som den här har gjort? Men den med sjön? Ja. När det är högt vatten.